Rotemor. Det är så jävla gott att vi kan säga det nu. Och det är ju extremt... Nu är vi i rätt land. Ja, rätt land. Och det är extremt gött att du håller den där igen. Det känns så jävla bra. Det känns bra. Ja, det är... Jag har faktiskt saknat detta. Skönt att du har saknat det. För det är många som har saknat dig här. Och just nu så saknar vi vårt bagage. Vi har väntat här ungefär. Men det är... du har ju AirTags på din i alla fall. Så du vet vad den är. Den är ju här i alla fall. Så vi är i München och vi har en superkul, ja men en jävligt speciell bil som står och väntar utanför. Jag kommer berätta mer om det, men den här videon ska vi köra en jäkligt sjuk bil till Alperna och åka lite skidor. Och det är inte vilket bilmärke som helst, jag har aldrig kört det innan. Det är jävligt häftigt. Ja men när jag flög hem sist, jag kommer inte ihåg var jag var ifrån, då var det någon som råkade ta min väska. Nej. Det är likadana väskor. Och jag bara, du, det där är nog min. Så öppnade han och sa att det var min. Så det var jävla tur att jag hade sett det, annars hade han ju dragit hem med den. För vi hade identiska väskor och vi hade inga lappar. Ja, det är det nog gjort, ja. Stort grattis. Tack. Du är inte proffs på att köra den där för att flyga så mycket. Nej, jag brukar inte checka in. Nej, det är det. This way. Han framför var inte heller art. Nej, det blir lite slalom här, va? Du, här är ju en gammal KT-klassiker. Ja, jäklar, för er som har sett höstvideosarna. Här brukar vi ju käka lunch. Ja. Jag springer lite här. Jag kör den vanliga, klassiska. Hallå, Amerika. How are you? This is the best kebab. Best kebab, German. We're eating here every time we come to... Augustina, very good. It's very good. Thank you, very good. Maybe it's the best kebab. Vida, Augustina, very good. Kebab, very good. Yes. Very good. Thank you. Thank you. Bye-bye. Take care. Thank you. Bye-bye. Här har vi den! Den här videon är då ett betalt reklamsamarbete med Cadillac. Vi åkte ner hit nu för att åka skidor och att testa deras nya elbil Lyric. Alltså den här bilen är enorm. Det är det första jag märker när vi packar. Man märker att den verkligen har sitt liksom, att den här stammar från USA liksom. Att den går tillbaka till det här. Cadillac, jag har aldrig kört på Cadillac hela mitt liv. Det är ju så här, jag tänker liksom cool på Elvis Presley när jag tänker på Cadillac. Alltså den är skitfräck. Sportig ska den vara. Och det är en elbil, jag tror det är därför den plattar så jävla mycket. För att, alltså det är enormt, kolla nu när vi har packat. Vi har sjukt mycket packning. Så det var ett stort baksäte. Vi kommer ju såklart gå igenom den här bilen i väldigt nära detalj. Det här märkte jag också, när man öppnar bagageluckan. Det var lite kaxigt. Man trycker på den. Kolla här, vi har liksom packat sjukt löst och vi ser ut här bak utan några problem. Jättemycket grejer. Alltså, det är en tumme upp faktiskt. Det är en stor tumme upp för oss som alltid reser med så jäkla mycket grejer. Men hur är förarsätet? Då ska vi få en liten first impression. Hoppa in. För fan, handtagen också som bara ploppar ut när bilen låser upp. Slipper man göra det själv. Snyggt. Jag har inte kört så jättemycket bilar på el och framförallt aldrig levt med det. Så det ska bli intressant att leva med denna nu här nere i Alperna. Se hur det är med laddningsfunktionen och sånt. Men framförallt bara nu när man sitter här inne så känns det så jäkla lyxigt. Men du, jag tänkte på en annan sak. Det är väldigt, det är typ ganska skönt väder här om jag får med... Jävligt gött. Men jag hoppas att det är snö dit vi ska. Vi har 2 timmar, 2,5 typ i den här bilen. Känna in den liksom. Kolla här, han gjorde något extra special. Den är så riktigt sockig ut. Vi kanske har hypat upp dem för mycket nu, jag vet Nej, inte. Ta en första tugga här nu. Okay. Hugg in. Det är som det ska. Den är så jävla bra. Wow. Mätta belåtna. Så jävla gött. Andramataket är uppe. Någonting jag märker direkt som vi snackade om innan, det är spacen. Och det är ju en av de stora fördelarna med den här bilen. Och att det är en elbil, det är ju för att batteriet sitter liksom under. Så att man har kunnat göra mycket mer space för förvaring. Och det känns ju, alltså när man sitter här, jag vet inte om man kan förmedla det, men den känns så jävla stor. Kolla här, för vi laddar Albins lilla Leica-kamera. Den har ett eluttag där bak också. Det var ju win. För vi satt här bara, fan vi kan inte ladda den med sladd. Och hur ska vi göra? Så kollar vi där, så fanns det ett jävla eluttag. Och sen här, perfekt för Albin att lägga kameran nu när vi kör. Detta är ju typ deras här. Och de kallar det till handväske liksom location. Det är så mycket space. Och sen kolla här. Har inte du med din handväska? Nej, jag glömde fan den på plan. Åh! De flesta har ju solglasögon i bilen. Nej. Alltså, det är så mycket plats Albin. Men jag har faktiskt hittat min favoritgrej. Vad är det då? Den här. Du redan pillat på den? Ja. Massage.
nu slår vi in GPSen. Ni ser där, vi har lite över 50% laddning. Men vi kommer dit, vi har 26% vid ankomst. Men jag ska vara ärlig och säga att jag kan inte de exakta siffrorna på räckvidd på den här bilen. Men det är ju ett väldigt stort batteri, de har byggt en helt egen plattform för den här bilen. Så jag tänker att vi faktiskt klipper in här räckvidd på den här bilen. För att lite teknisk data. Jag kan inte dem i huvudet. Ja. Nu har vi ju kört i typ cirkus en och en halv timme. Man känner att det gör 0-100 på, vad var det, 5,2 sekunder eller? Nu rullar vi över gränsen. Kolla här, Republik Österreich. En sak som imponerade mig, nu blir det ganska mycket bilsnack här, men fan vad tyst den är. Den här bilen har noise cancelling aktivt och det sjukaste av allt är att den har högtalare här. Jag har aldrig varit med om en bil som har högtalare där. Och det är det som hjälper till att göra noise cancelling så att den går så tyst och fint. Ska man ha en elbil, då kan det lika gärna vara så jäkla tyst och komfortabel som det bara kan bli. Vi ska ta en kaffe för att vi gick upp, eller jag vet inte när du gick upp, men jag gick upp 04:30. Vaknade i en jäkla stress av att du ringde mig och jag trodde, fan har jag försovit mig. Så jag vaknade upp med att Vilma väcker mig, för jag hör inte att mobilen ringer på ljudlös. Så Vilma bara slår på mig bara, så vaknade upp, fattar inte vad klockan är, någonting, jag bara, helvete, jag har försovit mig, nej! Så jag bara började tänka på, hur gör jag nu för att ta mig ut i flyg? Jag måste boka ett nytt flyg, jag måste lösa allting. Albin är liksom redan där, jag bara, fuck! Och sen så svarade jag och pratade med dig. Och då var det lugnt. Jag vill bara kolla hur du mår. Mitt hjärta bara så här. Och Vilma skrev innan också ett sms. Tack för hjärtklappning i morse. Vi har 1,5 timme kvar. Och vi passar väl på att ladda då. Vi har ju precis under 50%, det har ju knappt dragit någon el alls. Men jag känner att det är lika bra att vara fulladdade. In och dricka lite kaffe eller? Det tycker jag låter som en... Ja, laddat ner min första elbilsapp. Ladda. Jag ska bara dubbelkolla så den laddar. För jag har inte så bra koll på att det här funkar. Det är alltid lika fascinerande de här nämnden att man har liksom sprit på bensinmacken och man har så mycket konstiga grejer. Men det är lite charmigt. Vi tänkte kaffe men det blev något helt annat. Lite smått och gott, lite Fuse Tea, Valbieren, lite Romerskjöld. Testa den nu direkt, ska jag se hur jag kan hålla allt här. Så, då har vi en recension på vad detta är. Bra ljud, bra sprut. Jävlar! Var den fin? Ja, den var sjukt. Var den min istället? Då har jag dubbeldrickat. Ja. Ge fan på plus 2 grader, men jag tror det är kallt på toppen. Jag hoppas det. Vi är ju tillbaka i Salba. Ni ser ju det nu. Vi kunde inte låta bli. Och bilen har funkat nu, den har varit helt otrolig och vi har suttit här och kört liksom massage till och från. Du har den här så du kan styra om du vill, höja och sänka ljud och sånt. Men du kan fortfarande då, om du vill gå in här liksom, så kan du trycka på skärmen där. Och en annan cool grej är att det är touch här också. Så jag kan liksom, om jag vill ändra min skärm så trycker jag där så får jag upp kartan. Alltså det är jävligt lyxigt, jag har aldrig sett det heller med touchskärm där. En till grej som är väldigt god är att den är fyrhjulsdriven, så att så fort jag trycker på så får jag inget spin liksom, utan det är bara power direkt och jag behöver inte oroa mig nu när man kör här och värdet är liksom runt nollan. Det är ju halvmåne, det är ju jättefint. Wow, men det är lite för varmt. Vad är det som händer med vädret? Nej, men jag har faktiskt haft oflytt med vädret den senaste tiden, känner jag. Du har inte sett lägenheten heller sen den blev renoverad. Nej. Du kommer att bli chockad kan jag säga. Allvarligt. Och det är ingen här, ni har inte sett den heller. Det är ett stort lyft på lägenheten. Fan, det är min väska väger bly. Har du tung väska eller? Ja. Kom in. Åh, satan. Det är lite skillnad. Vilket jävla lyft. Alltså.
kolla här. Julgranen är då kvar sedan julas och ja, det är nästan där. TV. Ja, ny TV. Ja. Och det är nya bänkar, men vi har inte rätt madrasser än och det ska byggas ett ryggstöd. Så det kommer in. Samma två nya stolar hittills. Den stolen ska också bli ny. Det kommer bli ett nytt bord och som jag sa, ryggstöd och mycket mjukare att sitta. Så det händer grejer. Jävligt nice. Det är helt nytt alltså. Ja, och så är det nytt där, nytt tak, ja. Nya spottar och helt nymålat. Och framförallt helt nytt golv. Det är jävligt trevligt. Det kommer listor också här. Och sen här är då liksom, det är fixat här in också, men det är någon som bor här. Så att jag ska inte filma in bland deras grejer. Wow, chill. Eller någon. Det är Mats. Var det en dörr här innan? Ja, men den är nymålad. Var den? Alla garderob och allting också, nytt golv hela vägen. Det är jäkligt stor skillnad alltså. Nu kan vi bara vara här igen. Jag ska. Men det är sjukt vilket jobb de har gjort, pappa och Mats. Ja, oh, shit. Det ska de ha, det är hatten. Hatten av. Av. God morgon. Guten morgen. Kolla, det är fan puder i trädgården. Kolla här. Det såg ju inte jätteljust ut när vi kom hit igår. Det var lite varmt, men nu har det fyllt på. Det var så fan. Jag känner att vinden har vänt. Nu har vi tur, den här resan med puder. Du, det här matchar ganska bra, Empa. Jäklar! Hallå! Så, ska vi se om det här går att åka ner nu då. Det är klistrigt som fan, känner jag. Okej, omgångar. Ja. Det är alltid lite tajt här. Ja, vi kan ju åka på vägen här till och med. Ja! Juhu! Fan, vad nice! Haha, en jävla dröm! Ja, det är grymt! Dra rakt upp! Ja. Det här var inte smart. Det var lite asfalt där. Men wow, vilken känsla! Äntligen, alpbloggen är tillbaka! Jag ska köra på de breda plankorna, men jag körde ju på lite. Kolla! Nej, det var sådär. Fick du den nu? Ja, det... Ah, ja. Vi kan censurera dem. Det är lite ge och ta liksom. Är man lat så får man väl stå sitt kast. Ja, men lite så är det. Ein Tag. Det borde ju vara, som att det har snöat här uppe, så borde det vara kallt snö på toppen, tänker jag. Så vi åker ut och åker de klassiska jämställena. Det känns så bra att vara tillbaka här, liksom i mitt andra hem. Du, det var inte så mycket vidare till sikt där, på. Nej, men det är vidare till snö, tycker jag. Jävlar, helt ärligt, igår när vi kom hit. Alltså, regnade det. Ja, jag hade inte ens kunnat drömma om detta. För jag har haft sån otur förra säsongen och denna säsongen. Så jag har fått så lite puder. Så att det ligger 10 cm idag på hård snö under. Alltså det känns för mig som att vi åker en meter i Japan. Alltså det är så jävla kul. Och solen börjar spricka. Kolla nu. Alltså det där är det är... Oh, wow. Det är en jävla dröm. Alltså vi, nu... Oh, det är en sån dag man inte vill att solen ska gå ner. Någonsin, och man vill inte att liftarna ska stänga av, utan man vill bara fortsätta åka hela tiden. Och man vill inte att benen ska ta slut, eller? Nej, framförallt för dig som åker kring med, kolla här alltså. 300 kilo i ryggsäck. Det är bra. Nej, jag glömde min sån här...
som jag jättegärna vill få till. När jag ska åka ner här och vi ska flyga med drönare. Så att Albin gör i ordning här för drönaren som ska kunna lyfta på något sätt. Det är så idylliskt idag, det är helt sjukt. Ja, det är sjukt faktiskt. Så jag ska försöka åka ner här. Här bakom mig ska jag svänga ner nu så ska vi försöka filma det med dronen. Och jag tänker att vi gör som så här att om vi lyckas få till det, det är jättesvårt, så klipper Erik in det nu så att ni får se vad vi lyckades göra helt enkelt. Eller? Jag har inte sovit så mycket, Albin. Men nu är jag ganska hungrig faktiskt. Jag med, jag tror det är matlag. Men jag lovar ju att det ska bli schnitzel. Men jag tänker att vi gör en grej, ett tips till er också. Vi gör det billigt idag. Vi springer in här på Spar som ligger mitt i byn. För vi skulle ändå gå från denna sidan berget till andra sidan. Det finns ingen lift som liksom binder emellan. Utan man måste gå igenom byn, så kommer jag på den genialiska idén att vi sparar tid. Och framförallt jävligt mycket pengar på om vi går in och handlar schnitzelburgar istället. Så gott. Hur mycket vill du ha, Albin? Vad vill du ha? Jag tar typ 15 stycken. 15 stycken. Jag tänkte jag ska gå in och beställa. Här har vi lyxlunch. Tjena, tjena. Hallå, hallå. Läget? Ja. Hej. Man får så jävla många blickar bara för man har mikrofon på kameran typ. Här har du en schnitzelsemmel med ketchup och en vitamin well. Och jag köpte en flottekarotte. Tyckte det var ett jävla nice namn. Jag tänkte att vi håller den kall här. Kolla. Här har vi barbord. Alltså det här är liksom... Det är lyx. Det är lyxigt. Det är så jävla lyxigt. Wow. Vi ska visa för er. Kolla, nu valde jag utan... Oh, det var jävligt snålt med majo. De här får inte 5 av 5. Det brukar vara mycket mer majo. Och så kan man välja lite sallad och sånt om man vill ha det på. Nu kör vi bara simple is key. Skål på er. Med Davok här. Glöm inte att trycka på prenumerera och tummen upp, för det är jättemånga som kollar som inte prenumererar. Och det tycker jag är tråkigt, för att det ser coolt ut när den här siffran med det här gänget växer. Vi är uppe i över 50 000 prenumeranter, det är sinnes. Coolt. Eller vi är inte prenumeranter, utan vi är kompisar, känner jag. Skid- och bilintresserade kompisar. Och så trycker jag jättegärna på tummen upp för att hjälpa mina videos. För att vi kan ha med sånt här, så jag kan ha med Albin igen. Då är man tillbaka efter en jäkligt, jäkligt god dag i backen. Håller på och packar av lite här och klockan är faktiskt inte jättemycket. Liftarna stänger nu vilken sekund som helst. Vi ska ta med min transceiver här. Vi ska faktiskt iväg på vidare äventyr. För att vi ska dra iväg till en annan skidort. Som ni kommer få se i nästa video. Som kommer om några dagar. Så att glöm inte att trycka på prenumerera så att ni inte missar det som händer i den. För vi ska bara packa ihop lite snabbt nu och dra dit. Och sen så också ett stort jäkla tack till Cadillac som sponsrar denna videon. Jag tycker att ni ska klicka in på länken i beskrivningen och läsa mer om den, för att den är otroligt nice och jag är glad att vi ska ha den i några dagar till. Och boka in en provkörning, vet jag. Testa den. Den är jävligt nice. Så vi ses om några dagar igen. Tack som fan för att ni har kollat. Over and out från Salbach Hinterglem. Hej då, Albin.